Ja, man brukar ju säga det att ska man ställa en framtidsprognos så ska man säga att det är ungefär som idag fast lite annorlunda. Så det kommer inte vara så jättestor skillnad utifrån det. Vi ser att det är populistiskt, det kommer att vara misstro mot etablissemanget. USA har svårt att hitta sin roll. Det är en multipolär värld där olika makter kommer att försöka utnyttja att det är en ny president och en liten svacka där. Vem är presidenten då? Ja, det tycker jag. Som det ser ut nu så tror jag att det är Clinton, men ja, osurt är bäst. Oavsett vem det är, kanske mer troligt om det är Clinton, kommer det hända väldigt mycket de första månaderna. Men det som Machiavelli säger, va, att ska man göra någonting grymt och elakt så ska man göra det på en gång. Och där ska fick du in det. Varje sändning du har varit med i så har du citerat Machiavelli där. Är det samma citat varje gång? Nej, det är ju faktiskt okay. Olika. Jag kan inte ens trösta ett gråtande barn utan att nämna Machiavelli. Men sen säger han, ska man dela ut godispåsarna lite grann pö om pö så här, va? Så att först slår man till med elakheterna och sen så försöker man få vänner. Så därför tror jag att den som blir president måste markera gentemot framförallt kanske ryssarna, mot Kina och mot en del andra små uppstudsiga ifrågasättare av den amerikanska hegemonin att nu jävlar får ni passa er, va? Mm. Och sen kommer man att ha stora fina samtal. Ungefär som Reagan gjorde när han fick ryssarna på knä. Okej, vi går vidare till Roland Poirier Martinsson, konservativ filosof och författare. Varsågod. En dark horse är ju utrikes- och säkerhetspolitiken. Mm. Någonting kan ju hända där som förändrar allting. Om vi antar att det är relativt stabilt i det avseendet så ska man komma ihåg en sak. Det är att presidenten har väldigt lite att säga till om inrikespolitiskt. Kongressen, guvernörerna, delstatskongresserna är de som bestämmer. Där har det hänt så förbannat mycket. Jag vilka tror också, makten i kongressen då? I senaten? Ja, det ser ju ut ändå som om republikanerna kommer att behålla både över- och underhuset. Och sen Machiavelli alltså härskar genom att söndra. Om Trump han blir president så kommer vi förmodligen se allianser i kongressen som vi inte har sett tidigare. För att förhindra märkliga lagförslag och exekutiva order. Så här från presidenten. Jag tror precis som Stickan här att om det inte händer någonting utanför landets gränser som skakar om USA så kommer det att se ut ungefär likadant om 8, 12 och 14 år. Det är en oerhört stark och stabil demokrati. Okej. Vidare till Kajsa Ekis Ekman, författare, journalist och vänsterdebattör, även om du inte vill bli kallad debattör. Ja, nej, jag hatar såna här frågor. Jag kan inte stå och killgissa bara för att sen blir bevisad liksom, att man haft fel för att man ska få äta upp det sen om 4 år. Så att, nej. Vad betyder killgissa? Det betyder att man låter väldigt säker på sig själv när man säger vad som helst. Som du lät nu när du sa detta. Men jag sa ju ingenting än, jag kommer ju till saken. Så du vägrar uppgiften? Nej, men jag kan säga vad jag hoppas. Ja, det får jag och jag hoppas naturligtvis att den här Sanders-vågen kommer hålla i sig. Mm. Att antingen han eller någon i hans kölspår kommer ta nya tag. För att han är ju den första som har pratat om arbetarklassen i USA. Hillary Clinton tror ju att medelklassen är USAs backbone. Det säger hon hela tiden, medelklassen. Men hon har ju inte nämnt, och ingen har nämnt på hur många år som helst, den amerikanska arbetarklassen. Så jag hoppas att det här kommer hålla i sig. Sen tror jag att när det gäller USAs makt internationellt så kommer inte det ha att göra med vad USA gör, utan det kommer ha att göra med andra saker. Om BRICS-länderna kommer fram och kanske kommer bli allianser runt om hela världen som kommer försvaga USA. Mm. Och ja, det tog så snabbt slut. Jag tänkte att det skulle komma ännu mer grejer. Nej. Inte så att det är mer instabilitet i USA. Att vad har liksom hänt? För jag menar, antingen Trump eller Clinton har ju kommit till makten. Har Clinton tvingats avgå? Eller, vad tror du? Som sagt, jag står inte och gissar. Jag tror ingenting. Ja, jag låter det passera. Och Christian Karlsson då, KDU-ordförande. Vad säger du? Men jag tror att valet kommer att avgöras beroende på vilken av kandidaterna som lyckas mobilisera bäst nu i nyckeldelstaterna. Och det är väldigt svårt att sia om vem som kommer att göra det med tanke på att det är så himla impopulära kandidater den här gången. Men jag hoppas ändå att Hillary Clinton tar det här. Jag tror dock att det kommer innebära en ännu starkare polarisering
i USA, för att det här stödet för Trump kommer naturligtvis inte att avklinga. Det kommer förstärkas med Hillary Clinton som president. Jag tror att vi kommer få se till republikanerna som visserligen håller ihop, men som kommer vara djupt splittrat inom det partiet. Jag tror att det är Donald Trumps agenda som kommer också vara det mest tongivande när vi närmar oss nästa val. Kanske dock att man har en något mer måttfull presidentkandidat som faktiskt ser till att Hillary Clinton får gå efter 4 år. Tack så mycket, hörni. Där hade ni framtidsspaningarna. Vill ni säga något kort om varandras spaningar? Eller? Jag skulle bara säga på Christian att jag tror att om Trump skulle vinna så tror jag att han kommer utmanas i primärvalen om 4 år. Vilket är väldigt ovanligt, men det tror jag kommer att ske.